Shalom. Shalom. Shalom Aleichem. That means peace be with you, or peace for you. I bring you peace. Jag önskar er fred. Jag kommer med fred till er. It is the greeting that Jesus used whenever he welcomed someone or he met someone. He said, peace be with you. Det var det som Jesus hälsade alla med när han mötte dem. Han sa, frid vare med dig. But not just Jesus. Men inte bara Jesus. It's a traditional greeting. Det är ett traditionellt sätt att hälsa. We still use it today. Vi använder det fortfarande idag. In Israel. I Israel. Or wherever there are Jews. Eller var helst det finns judar. We say Shalom Aleichem. Vi säger Shalom Aleichem. And the answer is not Shalom Aleichem. Och svaret är inte med samma ord. The answer is Aleichem Shalom. Svaret är med omvänd ordning Aleichem Shalom. That way we cover everyone, those who read from right to left and those who read from left to right. På det viset så täcker vi in både de som läser från höger till vänster och vänster till höger. It has nothing to do with that. Det har ingenting med det att göra. My father began his ministry decades ago. Min far började sin tjänst för flera decennier sedan. And my brother and I, we grew into this. Och min bror och jag, vi växte in i det här. We started to accompany our father on his many trips. Vi började åka tillsammans med vår far på hans många resor. And now even our children are sometimes accompanying us. Och nu händer det att våra barn är med på resorna. Our ministry that my father founded is called Lema'an. Och den tjänst som min far startade, den kallas Lema'an. That is a phrase taken from Isaiah chapter 62. Det är en fras som är hämtad ifrån Jesaja kapitel 62. It means for Zion's sake. Och betyder för Sions skull. For Zion's sake we will not be silent. För Sions skull ska vi inte vara tysta. And for Jerusalem's sake we will not hold our peace. Och för Jerusalems skull ska vi inte hålla frid. We will speak up. Utan vi ska tala ut. We will speak publicly. Vi ska tala öppet. And we will be very concerned about Israel's and specifically Jerusalem's peace. Och det angår oss i hög grad om Israel och i synnerhet om friden i Jerusalem. Didn't we just hear a few moments ago that we should pray and be concerned and wish Jerusalem peace? Precis som vi hörde för en liten stund sedan så ska vi be och önska Jerusalem frid. It says in Hebrew there, Sha'alu Shlom Yerushalayim, which means ask about Jerusalem's peace. Och det hebreiska ordet det betyder alltså att be, fråga efter Jerusalems frid. And you can understand that in several ways. Och det kan man förstå på flera sätt. You can pray. Man kan God, please send peace to Jerusalem. Man kan be, snälla Gud, kära Gud, skicka frid till Jerusalem. That's asking. Det är att be. You can also ask when you ask visitors from Jerusalem, how is it over there? Och så kan du ju fråga när du möter någon från Jerusalem, hur är det där? But whichever way you understand it, it means being interested in Jerusalem's welfare. Men hur den tolkar det så handlar det om att vi ska vara intresserade i att det går väl för Jerusalem. That is why we travel all over the world. Och det är därför vi reser runt i världen. To speak to audiences, different groups. För att tala inför olika grupper. Sometimes churches, sometimes synagogues. Ibland i kyrkor, ibland i synagogor. Sometimes at schools and universities. Eller skolor och universitet. To deal with misunderstandings about the Jewish people. För att ta tag i missförstånd vad gäller det judiska folket. We want to mitigate, eliminate
misunderstandings. Vi vill medla och vi vill utplåna de här missförstånden. Both in the secular world but also in the religious or spiritual world. Både i sekulära sammanhang och i den religiösa eller andliga världen. I am not going to be speaking very long tonight. My father is the main speaker. Jag ska inte tala särskilt länge ikväll, utan det är min far som kommer att hålla huvudanförandet. But I want to deal with two misunderstandings. Men jag vill ta upp 2 missförstånd. If you pick up a newspaper today or listen to the news media today speaking about Israel. Om du tar upp en tidning eller lyssnar på radio och tv idag när de talar om Israel. What do they typically say about Israel? Och vad är då typiskt att de säger om Israel? Israel has stolen Arab land. Att Israel har stulit arabiskt land. Israel has occupied Arab land. Israel har ockuperat arabiskt land. Some of the more absurd accusations are as follows. En del av de mera absurda anklagelserna är som följer. Israel practices apartheid. Att Israel tillämpar apartheid. Some even go further and say Israel today is conducting a policy of genocide. Och det finns de som går ännu längre och säger att Israel idag utför en folkmordspolitik. I won't deal with all of these tonight. Jag kommer inte att ta upp allt detta ikväll. But I just want to mention I'll say one thing about the accusation about genocide. Men jag ska säga en sak om den här anklagelsen om folkmord. The United Nations measures the quality of life in many different countries. Förenta nationerna mäter livskvaliteten i många olika länder. They measure, for example, the level of income. Till exempel mäter man hur hög inkomsten är i genomsnitt. And of course, in Western countries, the income is very high. Och i västerländska länder så är den ju hög. In other countries, very low. Och lägre i många andra länder. They measure quality of life also by education. Och de mäter livskvalitet i form av utbildning. They measure how many years the average person learns in school. Hur många år människan i det landet har gått i skola. They measure birth rates. Och de mäter hur många barn som föds. Mortality rates. Och hur man dör, när man dör. And several other factors. Och många andra faktorer. And for each state they have a specific score. Och sen får man liksom ett tal som anger var det landet ligger, varje land ligger. The UN also measures the quality of life for the Palestinian Arabs. Och FN mäter också livskvaliteten för de palestinska araberna. And what is very interesting is that every year the quality of life among the Palestinians, according to the UN, has improved. Och det intressanta är att för varje år så har enligt FN de palestinska arabernas livskvalitet ökat. You can find these scores on the UN website. Och det här hittar man på FNs hemsida. And where is the Palestinian score? Och var finns det här talet som anger var palestinierna ligger? Well, if you listen to the news media, it must be very low. Om man lyssnar på nyhetsmedia så måste det vara jättelågt. The fact is, it is no different than in Egypt, Jordan and other countries in the vicinity. I själva verket så är det inte ett dugg annorlunda än det är i Jordanien, Egypten och andra länder i omgivningen. And since the 60s it has been going up. Och ända sedan 60-talet så har det stigit, ökat. You would think if Israel was practicing
genocide, Då skulle man ju möjligen kunna tro att om Israel tillämpade folkmord, the quality of life would be going down, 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 down. då skulle väl kvaliteten i livskvaliteten sjunka dramatiskt. And you would also think that the population would be decreasing. Och man skulle ju också tro möjligen att antalet människor, befolkningen skulle minska. But the practical facts, the actual scientific facts prove the opposite is true. Men vetenskapliga fakta visar att det är precis tvärtom. Where is the logic in this accusation of genocide against Israel? Var finns logiken i den här anklagelsen om folkmord som man riktar mot Israel? Where is the proof? Var är bevisen? But the newspapers keep on propagating this nonsense about Israel. Men tidningarna fortsätter och för fram detta nonsens mot Israel. And even some foreign ministers in certain countries believe this nonsense. Och en och annan utrikesminister i vissa länder tror också på detta nonsens. I won't mention any names. Och jag ska inte nämna några namn. Apartheid. On one of my father's many trips to Africa, I accompanied him and my brother accompanied him a few years ago. Jag och min bror följde med vår far på en av hans många resor till Afrika för några år sedan. It was actually a few decades ago. It was to South Africa. Det var i och för sig några tiotal år sedan och det var till Sydafrika. It was still in the apartheid time. Det var fortfarande medan apartheid rådde i Sydafrika. Before the complete collapse of the apartheid system. Innan apartheidsystemet fullständigt kollapsade. It was already on the horizon. We knew that was going to be done away with. Det skymtade redan vid horisonten att nu skulle det snart ta slut. But nevertheless, we were very familiar with the apartheid system. Men vi fick ändå uppleva och se det här apartheidsystemet. What does apartheid mean? Vad betyder apartheid? It's a Dutch word. Det är ett holländskt ord. It means separation. Det betyder åtskillnad. So, we have built a wall in Israel. Ja, och nu har vi byggt en mur i Israel. Apartheid. Apartheid. I will admit, a wall can sometimes be a problem. Ja, jag kan erkänna att en mur kan ibland vara ett problem. But are we the only ones with a wall? Men är det bara vi som har byggt mur? There are walls all over the world. Det finns murar runt om i världen. Between countries. Mellan olika länder. Fences. Staket. You even have walls like that in the Spanish territory in North Africa. Vi har till och med en sån mur vid ett spanskt territorium i Nordafrika. To keep out certain people. För att hålla människor borta ifrån det området. We built a wall to keep out terrorists. Vi byggde en mur för att hålla terrorister borta. And since we built this so-called wall, terrorism has gone way down. Och sen vi byggde den här så kallade muren så har terroristattackerna gått väsentligt ner. By the way, this wall is not so much a wall. Och för övrigt så är ju muren inte så värst mycket mur. It's mostly a fence. Vanligt, det mesta är ett staket. A fence with electronic sensors. Ett staket med elektroniska sensorer. So that if someone touches it, så att om någon rör vid det, they are not killed, så dör de inte. But we know that someone is touching the fence at that point, at that spot. Men vi vet att någon rör vid staketet på den platsen vid den tiden. And then we can send soldiers to the area to see is a terrorist trying to infiltrate. Och så kan vi då skicka dit soldater för att se om någon terrorist är på väg att ta sig in. But the fact that we have mostly a fence is no proof of apartheid. Men det faktum att vi i huvudsak har ett staket, det är ju inte ett bevis för att vi har apartheid. It is a very common sense military
answer to a terrorist threat. Det är ett mycket förnuftigt sätt att från militär synpunkt möta ett terroristhot. We have in Israel quite a few Nobel Prize winners. Vi har ganska gott om Nobelpristagare i Israel. And if you look at lists of Nobel Prize winners, Jews are represented there beyond their proportion in the general population. Och om man tittar på en lista över Nobelpristagare så är judar kraftigt överrepresenterade i förhållande till sin andel av världens befolkning. I think we have a lot of smart people in Israel. Vi har ganska mycket smarta människor i Israel. They know how to do things. De vet hur man ska göra saker. We know how to improvise. Och vi vet också hur man ska improvisera. We have to. Det måste vi. The war situation over the decades has forced us to improvise very often. Situationen med krig som har varat i decennier har många gånger tvingat oss att improvisera. We're not always very smart. Vi är inte alltid smarta. We have some people who think that you can buy peace by giving away your own land. Det finns en del människor som tror att man kan köpa fred genom att ge bort sitt eget land. Even though history has proven that it always has failed. Fastän historien har visat att det har misslyckats varje gång. We've given away land several times. Vi har gett bort land många gånger. Someone will say, you gave away the Sinai. Of course you have peace with Egypt now, right? Och då säger ni, ja, ni har gett bort Sinai och nu har ni ju fått fred med Egypten. It is only a peace between Israel and the leadership of Egypt. Det är bara en fred som gäller mellan Israel och ledarskapet i Egypten. The religious leadership does not teach peace with Israel. Det religiösa The Egyptian religious leadership. Det egyptiska religiösa ledarskapet, de undervisar inte om fred med Israel. And the average person on the street in Cairo still dreams about Israel's destruction. Och genomsnittsaraben på gatan i Kairo drömmer fortfarande om att Israel ska utplånas. Our peace with Egypt is only because of temporary practical considerations. Vår fred med Egypten är bara utifrån ett tillfälligt praktiskt tänkande. The same thing happens with regard to our peace with Jordan. Och precis samma kan man säga om vårt fredsfördrag med Jordanien. It's only for them currently a practical consideration, that is all. Det är praktiskt för dem just nu vid denna tiden. We would love to have completely warm peace with the Egyptians and the Jordanians. Vi skulle älska att få en riktigt varm fred med egyptier och jordanier. But we don't have a true peace right now. Men det är ingen verklig fred nu. So I want to return now to this consideration about our smart people in Israel. Så ska jag återvända till det här med de smarta människorna i Israel. If we really wanted to practice apartheid, om vi verkligen ville tillämpa apartheid, åtskillnad, you would think we would know how to do it. Då skulle man ju kunna tänka sig att vi visste hur vi skulle bära oss åt. Right? Eller hur? We should know we should figure it out. Vi skulle kunna räkna ut hur det skulle gå till. So, how does apartheid in Israel look? Hur ser då apartheidsystemet i Israel ut? Israeli Arabs can walk wherever they want in Israel. Israeliska araber kan vandra var de vill i Israel. They can go to any supermarket. Till vilken affär de vill. They can walk down the best shopping areas in
Jerusalem, in Tel Aviv. I de finaste varuhusen och affärerna i Tel Aviv eller Jerusalem. They can go to our best universities. Och de kan studera på våra bästa universitet. That wasn't possible in South Africa. Det var inte så det var i Sydafrika. Where blacks and whites were separated. Där de vita och svarta var åtskilda. They can sit on any bench in a park. Och de kan sitta på vilken bänk de vill i vilken park de vill. That wasn't possible in South Africa. Det var inte möjligt i Sydafrika. They can drink from any public water fountain if they want. Och de kan dricka var helst det finns vatten för allmänheten. Arabs, Jews. Araber, judar. That wasn't possible in South Africa. Så var det inte mellan svarta och vita i Sydafrika. Our Supreme Court, Vår högsta domstol, the highest judicial body in Israel, den högsta juridiska instansen i Israel, had Arabs sitting on the judicial bench. hade arabiska domare. An Arab judge can decide En arabisk domare kan fatta beslut om the Israeli president is corrupt. om den israeliske presidenten har gjort sig skyldig till någon korruption. He needs to go to jail. Och då skickar honom i fängelse. And that happened. Och det har hänt. Our president, Moshe Katsav, was sent to prison because of his crimes, but it was an Arab judge who sentenced him. Vår president Moshe Katsav hamnade i fängelse för sin korruption naturligtvis, men det var en arabisk domare som skickade dit honom. I said an Arab sat on our Supreme Court. Jag sa att en arab var med i högsta domstolen. That's past tense. Det är ju förfluten tid. That's because about, I forgot now exactly, it was 2 months ago, maybe a little bit more, he retired. Nu har han alltså för ett par månader sedan någonting sånt gått i pension. He wasn't thrown off. He decided by himself, I've done enough. Det var ingen som kastade ut honom, utan han bestämde nu är det dags för pension. We have many Arab judges heading regional courts. Och det finns många arabiska domare i tingsrätter och regional courts måste vara District courts. Ja, okej. Tingsrätter. They can decide the army needs to move the fence. Och de kan besluta till exempel att armén får nog flytta det här staketet. The route of our security wall, our security fence, can be determined by Arab judges. Var det här säkerhetsstängslet eller muren som det kallas ska vara placerat i geografin, det kan beslutas av en arabisk domare. Go to any Israeli hospital. Eller besök något israeliskt sjukhus, vilket som helst. How many of you have been to Israel? Hur många har varit i Israel? Wow, most. De flesta. You should come again. Kom igen. Include a visit to an Israeli hospital next time that you come. Nästa gång ni åker dit så ta er till ett israeliskt sjukhus. Go to Sha'arei Tzedek Hospital in Jerusalem. Till exempel Sha'arei Tzedek i Jerusalem. Or one of the 2 Hadassah hospitals in Jerusalem. Eller något av de 2 Hadassah-sjukhusen i Jerusalem. Just walk through it. Bara gå igenom och kolla. Go into an elevator. I know you won't understand all the Hebrew. Just go into the elevator. Bara liksom gå in i en hiss. Ni kommer inte förstå all hebreiskan, men åk en hiss. Push number 10. Och tryck på knapp nummer 10.
the heart department, or yes, hjärtoperationer the eller någonting sånt. cardiac department. Ja. Yes. Kardiologin. Go to the fertility clinic in the hospital. Eller gå till vad heter det, där man föder barn. Ja, fertilitet, jaha, just det. What will you find? Vad finner man där? You will see the following. Då ser man följande. Jewish patients. Det finns judiska patienter. Arab patients. Arabiska patienter. Jewish doctors. Judiska läkare. Arab doctors. Arabiska läkare. We even have some doctors coming now from Jordan to learn and to do their internship at the hospitals. Vi har till och med läkare som kommer till oss från Jordanien för att lära sig och göra sin praktiktjänstgöring. You will see a Jewish doctor operate on Arab patients. Du kan få se en judisk läkare som opererar på en arabisk patient. You will see Arab, what should I say first? I said Jewish doctors on it. Yeah. You will see Arab doctors operate on Jewish patients. Och ni kan få se arabiska läkare som opererar judiska patienter. I had an Arab doctor work on me. En arabisk läkare har jobbat med mig. Was I worried? Var jag nervös? No. Nej. I have a question. Låt mig ställa en fråga. Does this look like apartheid? Ser det här ut som apartheid? We must be very stupid. Vi måste vara riktigt korkade. We don't know how to practice apartheid. Vi vet ju inte hur man fixar det här med apartheid. All our Nobel Prize winners can't teach us how to do it. Alla våra Nobelpristagare har inte lyckats lära oss hur vi ska fixa det. Because it doesn't exist. Därför att det finns inte. And the newspapers will still propagate that lie. Men ändå kommer tidningarna att föra fram den lögnen. And they say even worse things. Och de säger värre saker. That we are involved in organ stealing and in the organ export and the trade, organ trade, things like that. Att vi stjäl och exporterar människors organ. You remember, it was a Swedish tabloid that spread that lie 2, 3, 4 years ago. Ni kommer ihåg för några år sedan så spred Aftonbladet den lögnen. Aftonbladet? Aftonbladet. Thank you. I forgot. I didn't want to say something wrong. I don't want to speak lashon hara. I don't want to spread gossip. So it was the Aftonbladet. You remember it? Ni kommer ihåg det? There's a problem. Det finns ett problem. Israel has a PR problem. Israel har ett PR-problem. Unfortunately, people believe these lies. Tyvärr så tror människor på de här lögnerna. And it affects foreign trade. Och det påverkar vår internationella handel. It affects our reputation at the UN. Det påverkar vårt rykte i FN. Well, you know, actually, when I consider, it's not so much our reputation, it's the UN's reputation nowadays. Fast när jag tänker way efter down. så är det ju egentligen inte vårt rykte utan det är FNs rykte som är ganska dåligt lågt. They have such lofty names like the Human Rights Commission and things like that. De har så fina namn, Människorättskommissionen och så vidare. Or the UNESCO Eller UNESCO. agency. All these lofty, they're so concerned about such important things. Jättefina namn som sysslar med så viktiga saker. And the only nation they regularly condemn is Israel. Och den enda nation som de ständigt slår ner på är Israel. Whose reputation is really being stepped upon? Vems rykte är det då som verkligen trampas ner? I tell you, I wish we would leave the UN. I wish Israel would leave the UN. Jag önskar att Israel skulle lämna FN. We won't at this point.
Just nu i alla fall kommer vi inte att göra det. Our leaders are primarily secular and they think we have to deal with them, so let's be part of it. Våra ledare som framförallt är sekulära, de tror att vi måste ändå ha någon relation till FN, så okej då. Scripture says we should not be counted among the nations. Men skriften säger att vi ska inte räknas bland nationerna. I tell you, the UN is, I don't want to talk politics, but this is all in the Bible. Jag vill inte tala politik egentligen, men allt det här finns i Bibeln. The Bible speaks about war, about nations wanting to take the land away from Israel. Bibeln talar om nationer som vill ta landet ifrån Israel. About God judging the nations. Om hur Gud dömer nationerna. For taking Israel's land, for dividing the land of Israel. För att ha delat Israels land. Political? It's in the Bible. Det står i Bibeln. Read Joel. Läs Joel. That's not in the past, it's in the future. Det är inte någonting som har hänt i det förflutna, utan det är i framtiden. That's one area of misunderstanding. Det är ett område där det finns missförstånd. And I am leading up to something now because I want to introduce our newsletter to you. Jag är på väg att leda framåt någonting för jag vill introducera vårt nyhetsbrev. Sometimes Christians also have misunderstandings or misconceptions about Israel. Ibland har också kristna felaktiga uppfattningar om Israel. Even sometimes among friends of Israel. Till och med bland vänner till Israel. I know that you are praying for the peace of Jerusalem. Jag vet att ni ber för frid över Jerusalem. I know that you love Israel and the Jewish people. Jag vet att ni älskar Israel och det judiska folket. Could it be that despite of that we sometimes still have some ideas about Israel that are not quite correct? Kan det vara att vi trots det ändå har en annan idé som inte är helt korrekt? One of the, I think, more difficult issues dealing with Israel and the Jewish people, Jewish-Christian relations, is the issue of the crucifixion. En av de svårare frågorna i förhållandet till Israel och förhållandet mellan judar och kristna, det handlar om korsfästelsen. I would like to do a little test here, if I may. Så om jag får så ska jag göra ett litet prov här. I don't want anyone to be afraid. Var inte rädda. Feel at home. Känn er hemma. Feel relaxed. Slappna av. Feel at peace. Och ta det väldigt lugnt. You all know the story about Jesus coming to Jerusalem. Ni känner säkert allesammans till historien om när Jesus tågade in i Jerusalem. To celebrate Passover. För att högtidlighålla påsken, Pesach. So now this test will begin. Så nu börjar det här provet. What did the people shout when Jesus rode into Jerusalem on that little donkey? Vad var det som folket ropade när Jesus red in på den här lilla åsnan in i Jerusalem? I want to hear you as if you're at a football game. Jag får höra nu som om ni var på en fotbollsmatch. Okay, I don't think you're all at your Liverpool fans or Ajax or whatever they Ni are. kanske inte är Liverpool eller Ajax But just fans. shout it out so that it will be recorded on my microphone here. Men ropa nu ut vad de skrek så det hörs i min mikrofon här. What did the people shout as they welcomed Jesus to Jerusalem? Vad skrek folket när de välkomnade? Wonderful. Hosiana. That means in Hebrew, Hoshia na.
På hebreiska är det Hoshiana. And that means save, please. Fräls, var snäll och fräls, rädda. Bevakasha. Na is please. Var snäll är na. Sometimes people translate it save now. It doesn't really mean now, it means please. Please save us. Det betyder inte nu som det ibland översätts, utan det betyder var snäll, please, alltså det engelska ordet, please, var snäll och rädda oss, fräls oss. His name was Yeshua. It is Yeshua, which means to save, like Joshua also, to save. Hans namn var Yeshua, som betyder att frälsa. What else did they shout? Vad ropade de mer? And in Hebrew? Baruch haba b'shem Adonai. Blessed is he who comes in the name of the Lord. Välsignad vare han som kommer i Herrens namn. And in different places it's a little bit, in different gospels it's a little bit different. Det är lite olika fraserat i olika evangelier. Again, please answer as loud as you can. Nu, ta i så mycket ni kan igen. And just a few hours later. Bara några få timmar senare. What did they shout? Vad ropade de då? Louder, please. Which means in English, crucify him. What if I were to tell you? Vad skulle hända om jag sa? That's not what it says. Att det står inte så. What? Va? I've read it many times. I know that's what it says. Jag har ju läst det många gånger. Jag vet att det står så. How can you tell us that's not what it says? Hur kan du säga att det inte står på det viset? So much damage has been caused to my people. Det har hänt så mycket ont mot mitt folk. Because of misunderstandings surrounding the crucifixion. Därför att man har missförstått saker som har med korsfästelsen att göra. The Crusaders used that as justification to slaughter Jews all over the Rhineland in Germany. Korsfararna använde det som sin anledning till att slakta judar hela vägen de drog fram längs med Ren i Tyskland. They used the traditional understanding about the crucifixion to justify putting the Jews in the synagogue in Jerusalem when they conquered Israel. När de sedan hade erövrat Israel så använde de här missförstånden till att stänga in alla judarna i synagogan. And then they set it on fire. Och sen tände de på. And then they marched around the synagogue singing lovsång. Och sen gick de runt synagogan medan den brann och sjöng lovsång. Christ, we adore thee. Herre, vi tillber dig, vi älskar dig. Jews have been slaughtered throughout the centuries because of many misunderstandings about the crucifixion. Judar har blivit slaktade genom århundradena på grund av missförstånd vad gäller korsfästelsen. One of those misunderstandings is that the Jewish people at that time were very fickle. Fickle, they changed their vankelmütig. Just det. Det skulle då betyda att judarna vid den här tiden vacklade fram och tillbaka och snabbt ombytliga. I know the word in German, vankelmütig. Is it also in Swedish? Vankelmodiga. One time they say, blessed is he who comes in the name of the Lord. Ena ögonblicket så säger de välsignad vare han som kommer i Herrens namn. And a few hours later they're saying crucify him. Och några timmar senare så säger de korsfäst honom. This is how it has been taught for centuries in churches. Så här har man undervisat i århundraden i kyrkor.
especially around Easter time, Palm Sunday. Särskilt runt påsktiden på palmsöndagen. I don't have it with me here, but I have a newspaper article where a pastor gives a little sermon. He wrote an article for a newspaper. Jag har den inte med mig här, men jag har i min ägo en artikel som en pastor skrev, en utläggning som han skrev i en tidningsartikel. It was sent to me before the last, or sent to our office before the last Palm Sunday. Den skickades till vårt kontor före senaste påsken, palmsöndagen. A pastor in Germany. Det var en pastor i Tyskland. And he writes, yes, Jesus, he came into Jerusalem. They put clothes on the ground to welcome him. Och då han skrev just det, att här kom Jesus inridande i Jerusalem och de la sina kläder på marken för honom. He used the term like a red carpet. Han använde uttrycket som en röd matta. You have a nice red carpet here. Jag har en vacker röd matta också. And that they welcomed him like they were welcoming a pop star. Och de välkomnade honom som om han var en popstjärna. And then less than 24 hours later they shouted, "Crucify him." Och mindre än 24 timmar senare så skrek de korsfäst. I will ask my brother here, Jörg, to read Luke chapter 19. Jag ska läsa ett avsnitt i Lukas evangeliet kapitel 19 ifrån vers 28. From verse 28 all the way to the end of 40. 40 also. Vers 28 till 40. Efter att ha sagt detta gick han framför dem upp mot Jerusalem. När han närmade sig Betfage och Betania vid det berg som kallas Olivberget skickade han iväg 2 av lärjungarna och sa: gå till byn rakt framför er. När ni kommer in i den ska ni finna en ung åsna som står bunden där, en som ännu ingen suttit på. Ta den och led hit den. Om någon frågar er varför ni tar den ska ni svara: Herren behöver den. De båda lärjungarna gav sig iväg och fann allt som han hade sagt. När de skulle ta åsnan sa de som ägde den: varför tar ni ut åsnan? De svarade: Herren behöver den. Och de ledde den till Jesus och la sina mantlar på den och hjälpte honom upp. Där han kom ridande bredde folk ut sina mantlar på vägen. Då han närmade sig stan och var på väg ner från Olivberget började hela skaran av lärjungar i sin glädje ljudligt prisa Gud för alla de underverk de hade sett. Välsignade han som kommer i konungen i Herrens namn, fred i himmelen och ära i höjden. 39 and 40 also. And 40, okay. To the very end. Yes. Några fariseer i folkmassan sa då till honom: Mästare, säg åt dina lärjungar att sluta. Han svarade: jag säger er att om de tiger kommer stenarna att ropa. Now then, let's do a test. Nu gör vi ett prov igen. To whom did Jesus say that they should go and find a little donkey? To whom did he speak? Vem talade Jesus till när han sa att de skulle gå och hämta den här lilla åsnan? To disciples, jünger. Till 2 lärjungar. Då. Lärjungar. They went. Och de gick. They found the place where the donkey was. Och de hittade åsnan. Then they loosed it. They took it. Och så lossade de den. And they brought it to Jesus. Och de förde den till Jesus. And they put him on the donkey. Och de satte upp honom på åsnan. Who is they? Vem är de? The lärjungarna. Lärjungarna. Who shouted, "Blessed be he who comes in the name of the Lord"? Vem var det då som ropade: välsignad vare han som kommer i Herrens namn?
the disciples. It's still speaking about they, them. Det handlar fortfarande om dem, lärjungarna. And about whom did the Pharisees speak when they said to Jesus, tell them not to say what they're saying? Och vem handlar det om när fariseerna säger till Jesus, säg åt dem att inte säga så? Who? Vem var det? The lärjungarna. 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 The disciples. Lärjungarna. We see here the whole time it was the disciples. Det var alltså lärjungarna hela tiden i den här texten. Do you believe that only a few hours later Tror ni att bara några timmar senare they, the disciples, said crucify him? så ropade lärjungarna korsfäst honom? Pure nonsense. Pure Det är nonsense. struntprat. But it's very simple. One just needs to read carefully. Det är mycket enkelt, men man måste läsa noggrant. Someone will say, but it was, if you read one of the other gospels, it doesn't say the disciples, it says the whole multitude of people. Men då säger någon, ja, men om man läser ett av de andra evangelierna så står det där att det var hela folkmassan. That's no problem. Det är inget problem. One gospel is more detailed than the other one. Ett evangelium har lite mer detaljer än det andra. And when you have two verses in the Bible and one is more detailed than the other, Och om du har två verser i Bibeln och den ena innehåller lite mer detaljerad information, that doesn't mean there's a contradiction. så betyder det inte att det är en motsägelse. The detailed one rules over the one that's a little bit more general. Den som innehåller mer detaljer vinner så att säga över den som är mer allmänt hållen. The disciples did not shout, crucify him. Lärjungarna ropade inte korsfäst. But I assure you, I promise you, Men jag försäkrar, jag lovar er, next Easter, nästa påsk, next Palm Sunday, nästa palmsöndag, if you would take a survey of churches all over the world, om ni då kollar läget i alla kyrkor runt om i världen, many pastors, unfortunately, will spread this misconception, this misunderstanding. så kommer många pastorer ändå att sprida den här misstolkningen. These vankelmodiga Jews. De här vankelmodiga judarna. It was two different groups. Det var två olika grupper människor. The disciples welcomed him. Lärjungarna välkomnade honom. Others shouted crucify. Andra skrek korsfäst honom. But how much damage has been done to my people because people said, the Jews, the people, and made generalizations. Men så mycket lidande som mitt folk har utsatts för därför att folk har generaliserat och talat om judarna. We would like to offer to you our newsletter, Hashiva. Ni kan få prenumerera på vårt nyhetsbrev, Hashiva. In this newsletter, it's available på svenska, also gratis. Det finns gratis på svenska, ja. You can fill this form out and put your address here. Bara fyll i det här bladet och med en läsbar adress, namnadress. And we will send it to you 4 times a year from Jerusalem. Och ni får det då från Jerusalem 4 gånger om året. And we include information like what I have brought this evening so far. Och det innehåller till exempel sån information som jag har delat med mig här idag. Information from a political perspective. Information som är politisk. From a biblical perspective. Eller från ett bibliskt perspektiv. Prophetic
perspective. profetisk information. We want to give you information so that you can speak with other people. Vi vill ge er information så att ni kan tala med andra människor. Because God also wants you to be ambassadors for Israel. Därför att Gud vill att ni också ska vara ambassadörer för Israel. Are you concerned about the peace of Jerusalem? Är ni bekymrade angående er det här med frid över Jerusalem? I know that you are. Jag är säker på att ni är det. We want to help you. Och vi vill hjälpa till. Fill out this form and give it to us at the end of this evening. You can already fill it out now. Ni kan fylla i det redan nu om ni vill och sen ger ni det till oss i slutet av gudstjänsten. You will see here at the bottom that there is a plats för bönämne also. Det finns plats för böneämnen att skriva i också. That is because we also have a prayer ministry in Israel. Det är för att vi också har en bönetjänst i Israel. We go every week to the temple prayer wall, the western wall. Varje vecka så går vi till den västra muren, bönemuren. And we pray over the many prayer requests that we receive from all over the world. Och vi ber över alla dessa böneämnen som vi får ifrån hela världen. If you would like, you can also share yours with us. Och om ni vill så kan ni också dela ert böneämne med oss. And we will also pray for your needs there. Och då kommer vi också be för dina behov där. God answers prayer in Göteborg. Gud svarar på bön i Göteborg. We know that. Det vet vi. But God chose that place in Jerusalem as a meeting place with his people. Men Gud har valt den här platsen i Jerusalem som en plats där han möter sitt folk. So we go there. Så vi går dit. And you know many Christians go there also. Och det är många kristna som går dit också. We will pray for you and we hope that you are also praying for us. Vi ska be för er och vi hoppas att ni ber för oss. In a few minutes there will a collection will be taken up. Det blir en kollekt om en liten stund. I just want to mention that this collection is not for the Goldberg family. Och jag vill bara säga att offret är inte till familjen Goldberg. It is not for our travel costs. Inte för våra omkostnader för att resa hit. It is for needy people in Israel. Det är för folk med behov i Israel, i nöd. For people who have been injured in terror attacks. Människor som har blivit skadade i terrorattacker. For Holocaust survivors. Och för människor som har överlevt förintelsen. For poor people. För fattiga människor. We support 2 soup kitchens in Israel. Vi underhåller bland annat 2 stycken soppkök i Israel. We also support a home for Holocaust survivors. Och vi underhåller också eller stödjer ett hem för överlevare från förintelsen. We are also supporting and helping many of the families, Jewish families that were expelled from Gaza in the year 2005. Och vi hjälper också judiska familjer som kastades ut ifrån Gaza 2005. These are people who lived there for decades and suddenly they were without jobs, without homes. Det var människor som hade bott där i 10-tals år, men plötsligt så ställdes de på gatan utan hem, utan jobb. And they couldn't find jobs anymore. They were 60, 70 years old, some of them. En del av dem var 60-70 år gamla och de kunde inte hitta något jobb när de kom ut. Your help will help these needy people in Israel. Det som ni ger kommer att gå till människor med sådana behov i Israel. Thank you for listening so patiently. Tack för att ni har lyssnat så tålmodigt. Fill out this form. If you want, you can also put that in with the collection. It will be given to us at the end of this program. Och ni kan fylla i den här blanketten och om ni vill så kan ni också lägga den när kollekthovarna går runt, för det kommer ändå till oss i slutet av gudstjänsten. Thank you for your help. God bless you.